Nu har Jose kommit tillbaks. Syrena och kastanja av Jesus är en vackre blomma. Eja har en av. Kaj på ramse plucket. Rätt snart har alfat putt mot nöja pest. Så är sommar ställa bara till med en riktigt fajta fest. Fan för dig sitter och guten. Guten konverserar endast på gutamål. Din uppgift är att ta reda på gutens tre favoriträtter samt vilka tre yrken han haft tidigare i livet. Du måste lista ut vad maträtterna och yrkena heter på rikssvenska. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar. Slash börjar när du hälsar dig. God dag. Jag kan börja säga med maträtten. En favoriträtt är ungstrull. Den nummer 2 är en klauenboll med smäcko i Milom. Och nummer 3 är rågröt och svendons. Och så har jag haft 3 yrkar. Ja. Vart skaffadräng. Jag har hjälpt till vid byxbyggan. Och jag har varit kakmansmakare. Kakmansmakare? Fy fan vad svårt det är. Så nu ska jag lista ut. Då får du gissa. Ja. Får jag gissa. Så är de 3 första först. Ungstrull. Kan du säga rakt ut vad det är? Nej. Ungstrull. Det låter som jordävla trull. Potatismos. Nej. Ungstrull, varför? Men det tar nästa. En klau en boll med en smäcka i Milo. Vad ska man fråga för frågor? Det här är svårt ju. Jag bara gissar rakt ut. Köttbullar? Nej. Nej. Vi tar en sista. Rågröt och svenlans. Rågröt och svenlans. Det är omöjligt. Det är nästan samma som på skånska. Har något med bröd att göra? Nej. Inte här, sägs det. Nummer 1 har med bröd att göra. Nummer 1 har med bröd att göra. Och vad är den hette? Ungstrull. Vad har du mer i? Kan du berätta det? Stärkt fläsk och lök. Stärkt fläsk och lök. Ta nummer 2 då. Jag tar nummer 2. En klauenboll med smäcko i mellan. Vad innehåller den? Vad det innehåller? Ja. Ja. Du får gissa på det. Är det en chokladboll? Nej. Ja. En klauenbolle. Klauenbolle. Om man dialar en bolle. Ja. Om du har en bolle så dialar du den. Då får du 2. Semlor? Bullvitt. Nej. Men det närmar sig. Klauenbolle. Klauenbolle. En dejligt bolle. Med smäcko i Milo. Med smäcko och lulum. Är det någon röra? Nej, smäcko. Smäcka. Vad kan det vara? Vad brukar man ha med de 2 bollbitar? Är det hamburgare? Ja. Smäcko. Så svårt var det inte när han kom på det. Trean, ta den. Rågröt och svenlans. Rågröt och svedans. Nej, svenlans. Svenlans. Mm. Vad är det då? Är det fisk? Nej, ingen fisk. Ingen fisk? Nej. Det är kut. Är det kut? Kut, ja. Vad är kut? Vad är kut? Hjälp. Hilfe. Kött. Är det fläsk? Alltså, fläsk. Fläsk. Svenlans. Det är fläskkut är det, men det är inte fläsk. Men nu vi skippar det, nu tar vi yrkena istället. Ja, skaffadräng. Skaffadräng. Bonne. Jag bara på. Nej. Skaffadräng. Nej, ta nästa. Byxbyggare. Nej, men det är något. Vad kan det vara? Byxor. Ja. Det närmar sig. Gör... Byxbyggare. Liksom... Vad är en byxbyggare? Syr allt. Ja. Jobba på... Ett svenskt ord för byxbyggare. Ett svenskt ord. Jag är helt ute och reser nu. Eller är jag för trött? Ja, nej, men det närmar sig. Jeans och... Ja. Vad heter en sån då? En sån? En byxbyggare. Vad fan heter det då? Det är så helt tomt i mig. Vad jobbade du när du gjorde detta? Var det... Inomhus. Inomhus? Mm. Det är så jävla dåligt på något här. Uff. Ta nästa, för tänk på den. Säg nästa. Kaklansmakare.
kaplansmacka. Jobbar som på restaurang. Nej. Usch! Men det är värmen då, är det? Kaklansmacka. Pizzeria, men det är ju restaurang också. Fan! Var jobbar du? Var gjorde du detta? Inomhus. Ja, inomhus, men var? Var i Sverige? På Gotland. På Gotland? Mm. Fan, jag ställer till det. Några kan inte ha fixat detta. Kakelugnsmakare. Det är så helt tomt. Kakelugnsmakare. Ja. Det var rätt, ja. Ja. Och så säger ta andra nu. Skaffa dräng. Skaffa dräng. Har något med på farm att göra? Nej. Man finns där för allt som är tostor. Man hjälper dem som är tostor. Man hjälper dem som är törstig. Skaffa dränk. Bartender. Ja. Fan vad gött. Byxbyggan. Jobbar och syr lite. Och ja. Ja, det är man sig. Jobbar och... Fan heter det? Vad heter det yrket då, när man bygger kläder? Nej, det här är så helt tomt. Ska vi ta maträtta? Ja. Rågröt Svenlunds. Rågröt och Svenlunds. Det är... Rågröt. Nej, det är... Jag suger. Fy fan, denna förlorar jag. Rotmos. Det är rågröt. Byxbyggare, det är skräddare. Det är skräddare. Det vet du, vad fan? Sommar på Gotland är riktigt fajta fest.